tearing it down, back to zero, all over again. Månader har gått i det här otroliga projektet där Robban och hans kollegor har gjort ett enormt arbete. Och nu är det bara plocka isär alltihopa för att skicka den till Henrik Larsson Customizing och starta förberedelsen för lack. Nu är vi framme. Du har varit här några gånger förut. Ja, det har hänt faktiskt. Jag har varit här. Det är väldigt intressant och trevligt ställe att komma till där. En virtuos som utför kulturgärningar med plåt. Vi ska in i den bortre porten för vi får stå i fingaraget med hans fantastiska skeva rodd. Titta! Och som på beställning så öppnar han. Tjenare Henrik! Ja, man får ju... Tja! Får vara glad för... Film time! Ja, och få stå i finbilsgaraget också. Ja, det är bara de riktigt fina här, vet du. Ja, den där rullar vi på backen, så det är inga problem. Robban har gjort ett jättefint, en tillfällig ratt i form av en krycka. Perfekt! Ja, det är inte fällkors i alla fall. Ja, hur känns det då? Du har ju sett dörrarna, men du har ju egentligen inte varit och pillat på själva bilen. Nej, det är väl dags nu. Ja. Ja, hörni, då är det dags för nästa kapitel i Biltokis muskelmärsas liv. Och det kommer tilldra sig hos Henrik Larsson Customizing. När de sista plåtdetaljerna ska fixas efter Robban och Putte och Martins fantastiska verk så här långt. Vi hade ännu mer tur än så. Det börjar precis regna så vi får in den för det är ju lite barplåt. Då får vi se vad Henrik tycker om den. Han har ju fixat dörrarna men man har faktiskt inte sett hela bilen än. Se vad han tycker. Den är fränare i verkligheten än på film och bild. Ja, jag tycker faktiskt det också. Det är skitbra. Nu är det ju lite lågt här. Så jag tror att vi får ta ett omtag. Ja. Men om någon lägger på en tast där bak. Lite längre fram. Får vi en dörr. Ja. Jag är så stolt över att den får vara här inne. Det är lite som om ens barn skulle få gå på någon fin privatskola eller sådär liksom. Ja, tack för det. Men jag tänkte jag kan visa lite. Robban kommer ju ringa och du kommer prata. Men jag tänkte visa sådär i första. Jag vet, här är ett ord som jag inte riktigt förstår. Rost. Jag vet inte om det är raketost eller något. Ja, men sen så är det då... Just det, jag har ju en del i bilen. Jag ska hämta det. Men vi kan börja här. Svetsa mutter i gångjärnet. För det här kommer ju att täckas. Och sen så är det här fram med fälgen. Eller framskärmarna. De är då lite lösa. Du kan ju tänka lite på det. Men vi behöver ju inte förhålla oss till någon sorts originallösning. Vi kan ju göra en egen lösning på list efter... Ja, det känns som en bra plan. Det är inte en originalrenovering, va? Nej, det är inte. Nej. Så det är det. Sen var det någon... Jo, just det. Här skrev Robban också. Raketost igen där. Sarg känns lös. Ja. Så det är väl med, jag antar att du kommer väl att hitta en del annat skojs också när du tar bort färgen överallt. Precis. Och allting kommer vi att montera dit och se så det lirar. Det är inte så här
Vi gör klart jobbet och vi slipar och så kör vi iväg den på lack och sen efteråt så sitter man där. Fan, det här passar inte. Vi kommer att skruva dit lysen och sånt som man ser att det lirar. Det är där finishen sitter när det blir snygga springer och man kanske får justera och tända lite och anpassa. Det är en gammal bil. Det är en gammal bil. Här då. Den vill ha bort, va? Den vill jag absolut ta bort. Eller så blir det dubbla flaggor. Vi tar upp ett band. Jo, det här är då den här passbiten. Den satt ju då här. Så. Men då fattas ju då den här biten här vid huven. Ja, det är en glipa här. Alltså. Ja, just det. Jag vet, det är någonting som inte blev det fatt. Jag vet inte, ja. Nej, men, den är ju då förlängd. Robban hade då en idé om att man skulle ta den här och sätta fast den i huven. Så. Och sen då göra plant där eller snor dem där och sätta i passbiten där. Så att den här liksom följer skopet då som är följer med huven upp när man öppnar. det beror ju på geometrin också, i gångjärnen. Och ofta så går man bort från någonting och förlänger, så går den ju ner i fel vinkel och nyper i och tar i eller... Gångjärnen brukar vara anpassade efter det som de linjer. Men det fnular vi ut en bra idé. Lite samråd och... Så vi gör något bultbart och inte svetsar ihop bilen till en homogen koka. Ja, men det låter bra. Det är bara att börja med lite pappbitar och titta lite på det och gå och fnula. Ja, men då så, lycka till! Tack så mycket, det behövs!